Hej, välkommen till Surfers TV. Det var ett tag sedan det var riktigt bra med vind, så idag ska vi ut och wakesurfa efter båten. Det är andra gången vi provar detta, så det är nytt folk med och nya brädor, nytt material. Se hur det går. Häng med nu. Tja! I check my face, I look a little bit older.